har hittills gått ner med nästan 6%. Och den här nedgången den smittade av sig på Stockholmsbörsen idag som trots att den öppnade uppåt slutade på minus. En nedgång på drygt 1%. Den svenska kronan tappade också mark i förhållande till både euron och den amerikanska dollarn. Skolinspektionen återkallar tillståndet för två religiösa friskolor i Uppsala respektive Stockholm. Beslutet grundar sig på bland annat yttranden från Säpo som anser att eleverna riskerar att utsättas för påverkan av en islamistisk ideologi. För första gången på flera år uttalade sig idag kirurgen Paolo Macchiarini om anklagelserna mot honom om misshandel. Målet i Solna tingsrätt handlar om tre av hans tidigare patienter som fick syntetiska luftstrupar inopererade. Förhandlingen i sal 4 i mål mellan åklagaren och Paolo Macchiarini fortsätter. Idag var det försvarets dag i rätten och första gången Paolo Macchiarini själv talade om brottet han åtalats för efter sin banbrytande kirurgi på Karolinska universitetssjukhuset i Solna. När Macchiarini talade fritt handlade det om att han aldrig agerat utan sina chefers godkännande. I want to stress one thing. I cannot do anything without the approval of my superior. I cannot do any surgery, I cannot do any harm, I cannot do any good, I cannot do even enter into a hospital if they forbid me to enter into the surgery. So I have to have, by that time I had to have, all the appropriate approvals in place, and especially the authorities of the hospital. De tre patienterna fick svåra skador och led mycket svårt innan de avled efter vad åklagarna kallar rena experiment. Försvarets linje är att ingreppen varit sjukvård och ett lagarbete där patientansvaret i första hand vilar på verksamhetschefen. Det ifrågasätts av en av strupskandalens visselblåsare som nu följer rättegången. Alltså försvaret har som strategi att säga att det finns en delad skuld bland alla Macchiarinis kollegor som han jobbade med. Men jag blev överbevisad om att det enda som försvaret har visat hittills är att Macchiarini har lyckats lura sina kollegor på Karolinska till att tro på hans metod. Och sen nu försöker han göra dem delaktiga i det ansvaret. Och det är en rättegång som även allmänheten följer på plats. Vad jag tycker mest intressant är egentligen hur alla som backade upp Paolo Macchiarini och att de här fyra visselblåsarläkarna aldrig har fått någon ursäkt. Fortfarande inte, det tycker jag är beklämmande. För sådana som Paolo Macchiarini, sådana typer...